YouTube-kanalen. Idag är det onsdag. Jag tror det är 16 januari. Och igår var den krabaten lite dålig i magen så att jag kunde inte sova så bra i natt. Jag somnade inte först 12, Tuva. Det var så illa att du gick på toaletten på min tvätt och det gillade inte jag. Men sen fick jag sova. Jag gick inte till jobbet idag, Tuva. Jag borde ha gått, men jag ska gå imorgon. Det är viktigt för mig att tjäna pengar. Ja, det blir lite småfix att göra lunchmat till imorgon, till torsdag. Sen börjar väl packa inför resan till Borås då på fredag. Och ja, det är väl det. Ja, visst. Ja, de som gillar mig och tycker är bra får självklart följa mig och min kille Massner på YouTube-kanalen. Men det som inte gillar mig, jag måste bara säga att jag kunde inte bry mig mindre. Jag skiter fullständigt i det. Och jag vet vilka det är som inte gillar mig, men ja, man kan ju inte gilla alla. Man väljer ju inte sina arbetskamrater heller, det gör man ju inte. Men alla är vi här för att trivas och kunna gå till jobbet och må bra. Så att det är väl det jag vill ha sagt. Annars, trevlig onsdag ska jag och till viss. Hej, tja!